Så jag tänker mig att jag delar upp det här i två olika fall. Och fall ett då. Det inträffar hälften av gångerna. För då tänker jag mig att jag har min godispåse och så har jag min gröna kula här. Den andra kulan den visste jag ju inte om den var röd eller om den var grön. Så i det här fallet så får den vara röd. Så det inträffar då 50 av fallen. Och så sen så har vi i 50 av fallen då då har vi två stycken gröna. Sådär. Så. så Okej. Okay. Och Då är frågan hur stor är chansen att ta den här röda? Så Sannolikheten att få en röd. Jag tittar på den då. Det här är fall två. Så för att jag ska få en röd. Så vi skriver då sannolikheten för en röd. Det är ju då att jag måste välja det här. Fallet. Om jag väljer det här så får jag alltid den grön. Men jag vill alltså ha fall 1. Och det gör jag hälften av alla gånger jag väljer. Så det är 50% sannolikhet att jag får fall 1. Så då har vi sannolikheten 0,5. Och När jag då befinner mig i fall ett så kommer jag hälften av gångerna att ta den gröna och hälften av gångerna att ta den röda. Så Sannolikheten blir 0,5 igen. 0,5 gånger 0,5 är alltså 0,25. Så Sannolikheten att få en röd det är ju 0,25. och Då måste sannolikheten för att få en grön det måste ju vara då 1 som är den totala sannolikheten minus sannolikheten för röd. Som då blir 1 minus 0,25. Så det här blir 0,75. Så svar. Sannolikheten att få en grön kula är 0,75 eller om man vill 75 procent eller någonting sånt där.